Spela. Hej hej och välkommen till Konstsim för hajar. Är alla på plats? Dubbelvåld. Konstsim. En volt. Bra. Bomben. Dubbelvåld. Bra. Oj, oj, där har vi bomben. Bra landning. Oj, oj, där har vi bomben. Fenomenal landning. Nu ser vi bomben. Dubbelvolt. Bra landning. Bomben. Helt perfekt. Åh, stjärnan. Snyggt. Fenomenal landning. Propellen. Dubbelvolt. Bra landning. Sjöstjärnan. Dubbelvolt. Helt perfekt. Sjöhästen. Så vackert. Dubbelvolt. Trippelvolt.